Hej, Hans Jochens här igen. Det var ett tag sedan vi gjorde någon film, men nu var det dags. Och jag sitter här med Nokia 808. Och vad ska man säga om Nokia 808? Ja, 41 megapixel. Jag säger det igen. 41 megapixel kamera. Varför har man det? Naturligtvis, för det går att göra. Det låter ju helt galet, men ja, så är det i alla fall. Tittar man på den så den är, känns verkligen gedigen. Det är tyngd i den. Givetvis så tittar man här så ser man ju att kamerabiten, det är klart ska man få plats med vad det nu är som sitter där inne, 41 megapixel, så blir det ju lite annorlunda. Men den känns väldigt gedigen. Det är ordentlig Nokia-kvalitet, så skulle jag vilja säga det. Det som har fascinerat mig, jag har inte hunnit prova den speciellt mycket, men det som har fascinerat mig är snabbheten i, för det är klart att det är kameran man är intresserad av. Den tar galet bra fotografier. Ja, vad ska man säga? Men det är snabbheten i att ta kort. För det är ju just det att ha kamera i en mobiltelefon. Det är ju för att man alltid har den med sig. Och det är ju för att man ska kunna fånga situationen, man ska kunna fånga den fort. Så jag tänkte faktiskt att vi skulle göra ett litet test här med hur fort kan jag ta ett kort på våran fotograf. Så jag tänkte jag lägger, som ni ser, den är i viloläge. Jag har en liten klocka fram till. Den är i viloläge. Jag lägger den här och så får våran kära fotograf räkna igång mig och så får vi se hur fort jag klarar av att ta ett kort för att starta upp den och göra det som behöver göras. Klar, färdig, gå! Klart. Får vi se då? Ja. Det var ju tävlingsmoment så jag blev ju lite nervös. Men alltså det går fantastiskt fort att ta sig till kameran. Och om vi tittar på skärmen bara så trycker jag på kameran. Där. Den kommer direkt. Fantastiskt bra. Det gör ju att man när den är i viloläge och jag får någonting så jag kan ju ta ett kort blixtsnabbt, vilket jag ser som väldigt, väldigt, väldigt positivt. Någonting som i de diskussionerna vi bland annat har haft på vår Facebook-sida när vi lutt om att vi kommer att sälja den är just att det är Symbian i den. Det ska ju vara iOS eller det ska vara Android, men jag tycker faktiskt att den här diskussionen om operativ idag börjar bli lite. Det är nästan, Christian, om inte du skulle kunna komma över här lite. Jag har lånat Manges Android. Du har en iPhone, kan jag inte låna den? Tack. Då tänkte jag att vi skulle lägga den här in till varandra bara för att visa vad det är jag menar. Det var det här med operativ som jag sa. Och här har vi Nokian, här har vi en iPhone och här har vi en HTC med Android i. Jag tänkte bara lite snabbt visa vad jag menar, för det är väldigt många som har åsikter om Symbian och har inte sett senaste Symbian. Det som heter Symbian Bell. Jag gillar alla de här tre telefonerna. Jag gillar telefoner generellt sett, eller mobiler eller smartphones eller vad man vill säga. Givetvis så, ja. Bläddra, om vi går in på inställningar. De flesta har sett en iPhone, har ni inte gjort det så ser ni det lite nu. Och är det något jag vill ändra på så går jag ju in där. Och är det något annat jag vill göra så hämtar jag upp det. Vill jag spela spel så gör jag det. Låter vi iPhonen ligga där. Tar vi Symbian. Så. Och jag vill ha massa andra saker att göra. Ja, det var ju att bläddra. Ska vi inställningar då? Oj, jag som inte är så van vid Symbian för tillfället. Fungerar i mina ögon ungefär likvärdigt. Finns några spel där jag har inte tittat. Jaha, där har vi Angry Birds och Let's Golf och vad det än är. Användandet, vi kan gå på Androiden också. I grunden så är det touchtelefoner, det är inställningar. I min
lilla trånga värld kanske, så tycker inte jag det är så stort skillnad på de här tre telefonerna i användar, hur jag använder den när jag snabbt gör. Det är klart, antalet appar och så vidare skiljer sig givetvis, men huvudsaken för mig finns. Så Symbian med Bell tycker jag är helt schysst telefon. Men återigen, 41 megapixel. Vad jag egentligen vill ha sagt med att visa de olika operativerna på de här telefonerna är att det skiljer inte så mycket idag som väldigt många tror. Det är klart att det är skillnader och det är smaksak på vilket man väljer. Men grunden till hur man använder dem och flyttar fram och tillbaka och lägger upp och har på startskärm och så vidare, det är väldigt lika idag. Men tillbaka till 808. Oerhört gedigen telefon. Galet bra kamera. Och det mest imponerande för mig är hur snabb den är. Från att, som sagt, bara vara i viloläge till klick, upp, ta, färdigt. Det imponerar oerhört stort. Så det här är någonting verkligen, verkligen intressant, tycker jag. Vad det gäller specifikationen mer i detalj så finns ju den på vår webbsite, kaching.se. Där finns all teknisk data som ni kan tänkas vilja läsa om, har vi där. Givetvis så går den att köpa där också. Tack för mig.